Alla har vi väl tänkt och drömt om vad vi vill jobba med i framtiden. Men vad är svenskarnas drömjobb? Idag släppte Manpower Worklife sin undersökning om vilka jobb det är vi drömmer om mest. Mm. Vi säger god morgon till Helene Berlin. Ja, god morgon. Ja, kan du inte ge oss en hint? Vad är svenskarnas drömjobb? Ja, det är riktigt härligt att svenskarna drömmer, fast drömmer realistiskt. För att i år så är ju ingenjör högst upp på topplistan, och det får man ändå säga är ambitiöst. Men det finns också andra förnuftiga drömmar, som till exempel många vill bli säljare eller maskinoperatörer och programmerare och så. Ja, men vilka är det som har röstat här? För det låter ju inte som i min nioåringsklass direkt. Nej, det är de som är mellan 18 och 65 år i en panel. Så att det är de som faktiskt jobbar eller är arbetsför ålder. Och äventyrare och författare åkt ut från tio topplistan. Har folk slutat drömma? Ja, men det verkar lite så. Nej, men jag tror att man drömmer om en stabil och trygg vardag. Så känns det som. Och en framtid. Det är ju också så att liksom när arbetslivet förändrar sig så himla fort. Då kanske man ska äventyra på sin fritid och skaffa sig en stadig bra bas som ju ingenjör. Det är ju mer egentligen en utbildning än ett yrke. Man kan jobba med många saker då. Så det är så jag tolkar det. Man är ganska förnuftig och man drömmer om trygghet. Så tycker jag det låter som. När tror du influencers och YouTubers kommer upp på listan? Hur länge dröjer det? Alltså, jag tror inte kanske att det är någonting man planerar att bli. Utan det är ju ett toppjobb helt klart. En drömtillvaro kanske redan. Men den stora massan drömmer kanske inte om det. Det verkar inte så alla. Hur stämmer arbetsmarknaden med de här drömmarna då? Finns det de här jobben att få? Det är det som är härligt. Det finns verkligen, som ni vet, det är en jättehet arbetsmarknad. Och det här är bristyrken, många av dem. Till exempel lärare kommer in nu också på topplistan i år. Vilket är fantastiskt roligt att många vill och drömmer om att bli lärare. För det behövs verkligen. Och ingenjörer är också ett bristyrke. Så flera av de här sammanfaller med ju vilka jobb som man skriker efter folk inom. Mm. Ja, tack för det, Helene. Vi får väl drömma vidare. Eller begrava våra drömmar lite grann. Eller var realistiskt. Ja, men vi så har ju redan vårt drömjobb, Sebastian. Ja, vi behöver inte drömma mer. Jag vet inte vad jag skulle göra med den här informationen riktigt, men jag tror att det känns som att man skulle vilja att det var lite mer äventyrare, youtuber, influencer, lite mer sådär filmstjärna. Herregud. Go for it. Ja. Vad väntar du på? Ja, kanske. Ja.